Om du är på jakt efter en riktad trend så finns det ett antal olika fällor som är väldigt lätta att fastna i. Jag tänkte att jag skulle gå igenom några av de vanligaste påståendena om antenner och hur du synar det här lite grann i sömmarna så att du väljer en riktad trend som funkar för dig i många år. Om du börjar med att titta på terminologi. Det finns antenner som är logperiodiska och det finns jagantenner. Den här antennen bredvid mig här, det här är en jagantenn. Den är förvillande lik en logperiodisk antenn. Du ser, en logperiodisk antenn har också en massa spröt. Den här jagantennen, den är bra på ett frekvensband. Och den logperiodiska, den är bra på många olika frekvensband. Och det kanske säger sig självt, i alla fall tycker jag det, att om en antenn är bra på ett frekvensband så kan man få bra prestanda precis just där. Men om man väljer en antenn som är bra på många frekvensband, ja då blir det lite grann en kompromiss. Om du jämför det med en sportbil, så är en sportbil bra på att åka snabbt på bana till exempel. Medan en familjebil, ja den suger fullkomligt att åka med på bana, men den är bra på många andra saker. Så om du är på jakt efter en antenn där du har ett frekvensband som du verkligen vet att du vill jobba med. Ja men då är det jagantenn du väljer. Alltså en sån här riktigt, riktigt biffig jagantenn sak. Och den här jagantennen, den har alltså ett aktivt element. Och de andra här kallas för direktorer. De ska bara rikta signalen. Och om du har en logperiodisk antenn, då är varje element ett aktivt element för det frekvensband du ska jobba med. Men en logperiodisk antenn, den täcker ett stort frekvensband och den är avsedd för kanske ner från 700 MHz upp till 3600 MHz. Så den täcker ett stort område. Och eftersom den täcker ett stort område så kan den ju inte vara bra på allt. Det finns antenner, om man googlar runt, som är logperiodiska och som ska erbjuda en väldigt bra antennvinst. Vi pratar om 14-15 dB till och med. Och nu är det så att den logperiodiska antennen, på grund av dess fysiska förutsättningar, på logperiodiska antennen är alla antenner en del av antennkonstruktionen. Alla antennelement är aktiva. Den kan aldrig nå en så hög antennvinst. Så där är tips 1. Titta på antennvinsten. Känns den väldigt hög, ja, då är det förmodligen inte så att det är en väldigt bra konstruktion, utan att någonting inte stämmer. Det finns ett par saker till som du kan titta på. Om du läser antennspecifikationen till exempel och noterar att den här antennen har en maxuteffekt på säg 100 watt. Och så tittar du på antennkabeln och konstaterar att det är en ganska standard, ganska tunn kabel, kanske 5-6 mm. Det finns olika handelsnamn på de antennkablarna, men de är aldrig ratade upp till 100 watt. Inte vad jag har sett i alla fall. Sen är det vissa som har uppfunnit hybriden logperiodisk jagantenn och det är en term som inte finns. Så att om du ser ordet logperiodisk jagantenn i en beskrivning, ja, då ska du nog dra öronen åt dig. Så om du läser en antennspecifikation och tillverkaren skriver antingen logperiodisk jagantenn eller har en väldigt, väldigt hög antennvinst eller det tredje har en uteffekt som är väldigt avvikande. Ja, men där har du tre varningstecken på att den här antennen nog kanske inte riktigt är vad den beskrivs att vara. Så för att summera det, om du behöver en antenn som är bra på ett frekvensband, titta på en jagantenn. Vill du ha ett som är bra på många frekvensband, titta på en lågperiodisk antenn. Så för exempel, om du vet att du bara ska jobba på en frekvens på mobilnäten, ja men då väljer du en antenn som är bra på just det frekvensbandet och kanske då en jagantenn intrimmad för några megahertz på ett visst band. Om du vill jobba med mobilnäten men du har allt från 700 upp till 2100 megahertz, ja men då måste du välja en lågperiodisk antenn. Och när du väljer en lågperiodisk antenn, se efter vad det är du köper. Det finns många olika typer av antenner som ska täcka allt från 690 upp till 5000 MHz som ska ha ett tolerans för höga uteffekter som har en osannolikt hög antennvinst som motsäger fysikens lagar. Titta på de sakerna så får du själv göra ett beslut på vad det är för typ av antenn du vill jobba med.
Hoppas du fick ut någonting av det här. Ha en jättefin dag. Tack och hej.